Den drar in mig. Nej, nej, jag vet inte vad det är. What? Wait, jag var ju här. Vänta, va? Nej, jag var här borta. Den drog in mig. Vart är den? Jävlar vad långt bort. Jävlar, vad coolt. Okej, men om jag vill åka tillbaka hit. Här. Kan jag så här, plot path to current. Åka mot den där och sen sugas upp. Och typ automatiskt åka dit, eller måste man göra något konstigt för att komma dit vad man vill kanske. Jävlar vad coolt dock. Nej vänta, sugs jag in? Nej, bra. Men bara körde snabbare 75, jag undrar vad fan. Weird. Jävlar vad snabbt det här måste gå ändå. Okej fan, 200. Jag har aldrig åkt så här snabbt förut. Wow, wow. Wow, nej, nu sugs jag in. Nu sugs jag in. Nej, det gör jag inte. Jo, nu. Ah! What? Nej, vänta. Jo, nu måste jag sugas in. Jo, tänkte väl. Nu, vänta, vart är jag nu? Nu ska vi se. Det här var inte riktigt det jag ville, va? Oj, nu råkar jag... FTL, alltså överljudsfart. Jump drive. Charge jump drive. Vänta, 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 vänta.